Jag får mig ingen points av henne. Eller får man? Jag tror inte. Jag är klart att du får. Jag har ju kunnat farva sönder. Det var 7 viewers, Emil. Ja. Jaha. Ja, jävlar. Går du se vilka det är? The fuck? What the fuck? Jag går inte se. Emil, har du sett din viewerlista eller? Jo, ja, jag kan inte ens se vad det är. Emil, det fan känner igång. Mm. Fuck. Oops. Oj, shit, det är fan game. Arvid! Ja, ah, har de melee? De har melee. Ja, de har två melees. De är fan melee lords. Alltså, de är fan vad coolt så här. Fan, det blev. Ni snackar hela tiden. Ja, alltså, men... nu får vi också börja snacka. Ja, vi kör på det. Ni snackar ju inte vanligtvis. Ah, han trinkar, Arvid. Så det där. Aj, shit, jag snackar igen. Sorry. Ögonen. Men alltså, vi behöver ju bara säga det innan. Så här, vem går vi på? För sen kommer jag bara lägga mig på ett taget hela tiden. Och vad det? Han är fan fist of lord. Oj. Okej. Okay. Fuck. Jag blev bra, Arvid. Steven. Nej då, där var det. Kom ut här, så gillar jag. Nice, stå där. Låsa nu. Jag har aldrig svarat. Låsa bara hela det, jag springer upp hela. Ja. Nice. Ah, oh, Pride, full! Conquest! 27 000 i säsong 15. Jag är fan säsong 15 champ.